Hej och välkomna till avsnitt 2 som handlar om nervsystemet. Och i det här avsnittet ska vi titta på synapsen och olika signalsubstanser. Målen för det här avsnittet är att du ska kunna redogöra för hur signaleringen i synapsen går till. Du ska också kunna redogöra för några olika transmittorsubstanser eller signalämnen och deras funktioner. Och du ska också kunna redogöra för hur olika ämnen kan påverka den här signaleringen i synapsen. Vi ska nu titta på då det som kallas för synaps. Och när en nervsignal når den här änden på axonen så ska ju signalen då föras vidare till nästa nervcell eller till en annan mottagarcell, till exempel en muskelcell. Och som du ser på bilden då, så är det då ett mellanrum mellan änden på axonen, det vill säga den som är gulfärgad, och mottagarcellen då som är grönfärgad på bilden. Och i det här nervändslutet på axonen så finns det små blåsor, och de här blåsorna de innehåller olika kemiska ämnen. Och det som händer då när nervsignalen når det här nervändslutet på axonen, det är att de här blåsorna de töms med sitt innehåll då i det här mellanrummet mellan nervcellerna. Och det här sker då genom något som kallas för exocytos. Det här mellanrummet brukar man kalla för synapsklyfta. Och det är det här de här kemiska ämnena frisläpps. Och de här kemiska ämnena de kallas antingen för signalämnen eller för signalsubstanser, men de kan också kallas för transmittorsubstanser. På den här mottagarcellen som är grönmarkerad i bilden så finns det små molekyler som kallas för receptorer. Och det är på de här receptorerna som signalämnena fastnar. Och när de då fastnar på de här receptorerna så uppstår det en ny nervsignal i nästa nervcell. Och på så sätt så leds den här nervsignalen vidare. Om mottagarcellen inte är en nervcell utan till exempel en muskelcell så kommer muskelcellen att dra ihop sig när de här signalämnena fastnar på receptorerna. För att det inte ska ske en konstant aktivering av den här mottagarcellen så finns det också enzymer i den här synapsspalten. Och de här enzymerna kan då bryta ner signalämnena när signaleringen är färdig eller klar. I synapsspalterna som finns mellan nervceller och muskelceller så är det ett signalämne som heter acetylkolin som frisätts. Och då finns det också ett enzym som bryter ner acetylkolin när aktiveringen är färdig. Och det här enzymet det heter acetylkolinesteras. Vi ska nu titta på hur koffein som finns i till exempel kaffe påverkar våra nervceller. Koffein det är uppbyggt på ett liknande sätt som ett annat ämne som heter adenosin. Adenosin det är uppbyggt av kvävebasen adenin och en sockergrupp som kallas då ribos. Adenosin det är en signalsubstans eller ett signalämne i vårt nervsystem och det har till uppgift att signalera trötthet så att vi ser till att vila eller sova och det här är ju livsviktigt för vår kropp. Eftersom då koffein är väldigt likt adenosin så kommer koffein att sätta sig på precis samma receptorer som adenosin ska fästa vid. Och det gör då att de här koffeinmolekylerna kommer alltså blockera receptorerna så att adenosin inte kan fästa. Och det här gör då så att vi inte får någon signal om trötthet på grund av att adenosin inte kan aktivera de här receptorerna. Det finns flera andra ämnen förutom koffein då som kan påverka kroppens signalering i synapsen. Till exempel nervgaser och de används ju då framförallt vid kemisk krigsföring. De här nervgaserna de hämmar det här enzymet som vi nämnde tidigare som heter acetylkolinesteras. Och det här innebär då att det här signalämnet acetylkolin det kan inte brytas ner i den här synapsklyftan. Och då får man en konstant muskelaktivering. Och det här innebär då till exempel att man kan få kramp i andningsmuskeln och då kan man inte andas längre. Även curare är ett sånt här ämne då som påverkar signaleringen i synapserna. Curare det är ett ämne som man framställer från växter som finns i regnskogen. Och det har använts som pilgift av indianer i Sydamerika. Curare det binder till receptorer som finns på muskelcellerna och blockerar de här receptorerna så att det här signalämnet acetylkolin inte kan fästa.
Och det här innebär då att muskelcellerna inte blir aktiverade och på så sätt förlamas de. Och den som har förgiftats av det här ämnet curare, den kan till exempel dö av kvävning eftersom då andningsmusklerna inte fungerar utan då förlamas. Inom sjukvården så kan man använda syntetiskt curare och då använder man det som muskelavslappnande till exempel inför operationer. I kroppen så finns ungefär 100 olika varianter av signalämnen tror man. Och ett av de här signalämnena det är ett ämne som kallas för noradrenalin. Och noradrenalin är ju som du vet ett hormon men det kan också fungera som ett signalämne. Noradrenalin det finns både i det centrala och det perifera nervsystemet och det påverkar vårt humör. Ett annat sånt här signalämne det är dopamin som precis som noradrenalin också då finns i både centrala och perifera nervsystemet. Och dopamin det har en viktig funktion i vårt belöningssystem som vi kommer att prata mer om senare. Och när dopamin frisätts så mår vi bra. Dopamin har också en viktig funktion när det gäller hjärnans kontroll över vår muskelrörelse. Och vid Parkinsons sjukdom så dör de här hjärncellerna i vår kropp som producerar just dopamin. Och det gör då att man får brist på det här ämnet dopamin, vilket leder till att man får stelare muskler. Och typiskt för Parkinson är just de här skakiga arm- och benrörelserna. Serotonin är också ett sånt här signalämne som finns i vårt nervsystem. Serotonin det finns i det centrala nervsystemet och det verkar lugnande. Det hämmar också smärta och brist på just serotonin kan orsaka depression. Det man vet är att serotonin det bildas ur en aminosyra som heter tryptofan. Och den här aminosyran finns i till exempel mjölk. Och ett gammalt råd är att just dricka mjölk på kvällen så att man kan somna gott. Och det finns faktiskt inga vetenskapliga bevis för att det här skulle fungera. Men eftersom mjölk innehåller just då tryptofan som behövs för att bilda serotonin så är det inte helt otroligt då att det kanske har en liten effekt. Endorfiner det har du säkert hört talas om och det är en grupp av signalämnen som precis som dopamin då ingår i vårt belöningssystem. Endorfiner brukar också kallas för kroppsegna eller endogena morfiner eftersom morfin och även heroin då binder till precis samma receptorer som de här endorfinerna. Endorfiner de dämpar smärta och får oss att må bra. Och i samband med fysisk träning så frisätts extra mycket såna här endorfiner, vilket gör då att vi mår extra bra just efter ett träningspass.